Ja, hej, Josefin Catardo heter jag och jobbar på Science Park Borås. Det är projektledare för Cirkulär kommun och jobbar även som Klimat 2030-samordnare tillsammans med Anna. Ja, jag heter Anna Lindgren, jobbar tillsammans med Josefin inom Klimat 2030 och som projektsamordnare för Klimat 2030 då. Och jag är även projektledare för ett annat projekt som jag kommer att prata lite senare om. Och ni känner säkert till Klimat 2030. Det är en kraftsamling om att vi ska bli en fossiloberoende region. Jag tänker inte gå in mycket på det, men det finns ett mål som säger att vi ska minska våra utsläpp inom regionen med 80%. Men det finns också ett ganska unikt konsumtionsmål som inte så många har. Alltså att vi ska minska utsläppen från det vi konsumerar oavsett var i världen det sker. Och det tittar man också på ett nationellt sånt mål nu. Svårmätt, men bra att man ändå strävar mot det. Inom Klimat 2030 har man hittat fyra områden där man vill prioritera om man behöver göra insatser för att nå det här då. Och det är transporter och mat och byggnader. Och sen är det här förnybara och resurseffektiva produkter och tjänster som vi då samordnar. Och det är tjänster och cirkulära varor och design för en hållbar livsstil som handlar mycket om att vi behöver ändra våra system och vår infrastruktur för att vi ska få till det här att hända då. Och den största satsningen man gjort inom Klimat 2030, det sista, det är just det här kommunernas klimatlöfte. Där man ser att man behöver göra liksom en gemensam kraftsamling och att man behöver liksom gå åt samma håll. Så därför har man tagit fram 20 löften som kopplat till de här fyra områdena. Och sen har man antagit dem politiskt i kommunstyrelsen för att man ska få mandat att jobba med frågorna. Och då är det tre löften som vi ansvarar för och samordnar. Och det är vi möjliggör cirkulära arbetskläder och vi använder cirkulära möbler. Och vi möjliggör för medborgarna att låna, dela och hyra. Och vi kommer prata lite kring då exempel från kommunerna om arbetskläder och möbler här idag. Och jag hoppas att ni kan dra lite paralleller till er verksamhet och hitta lite inspiration och så utifrån det också. Till det, de här löftena så har vi det här projektet Cirkulär kommun som är projektledare. Och det heter kommun, men vi vänder oss egentligen till alla offentliga aktörer för att liksom stötta och påskynda en omställning inom de möbler, textil och arbetskläder. Och det handlar ju dels om då hur vi kan minska resursanvändning i organisationen, hur vi förlänger livet och använder produkter mer aktivt. Men det är också en väldigt viktig del i inköp och upphandling, att man kan som offentlig aktör och stor konsument liksom driva på de här frågorna, efterfråga de cirkulära varor och tjänster som tas fram och kanske även pusha fram det i sina upphandlingar och sina krav och sin efterfrågan. Så här jobbar vi lite med att som en neutral part för att samman både de offentliga och privata, så att man, vi behöver liksom gå i takt. De offentliga måste veta vad de ska efterfråga och företagen måste våga satsa för att de vet att det finns en efterfrågan. Och som Mats sa här, det är ganska svårt att veta vad man ska göra, så vi behöver liksom prata med varandra. Och man pratar ofta om liksom cirkulära affärsmodeller, företagens cirkulära affärsmodeller, men det kräver ju också att det finns en cirkulär kund som efterfrågar det. Och man behöver nya sätt i sin organisation att liksom planera och kanske nya roller och nya liksom strukturer för att man ska kunna anpassa sig efter det, och liksom det här cirkulära som vi måste ha framåt. Och inköp och upphandling är jätteviktigt för att liksom ställa rätt krav och efterfråga. Men också har man en viktig roll i liksom användarfasen. Att se till att produkter vårdas och lagas och att man återför dem till marknaden. Så man behöver liksom ha en helhetsstrategi från inköp till användning till hur gör vi när vi inte ska använda den här produkten längre då. Och det kan vara ganska svårt för man är uppbyggt i ett linjärt system med ekonomiska modeller som liksom inte alltid främjar det här. Lite kring de här klimatlöftena då. Vi möjliggör cirkulära arbetskläder. Det här är löften som kan genomföras
på ett år, oavsett om man är en stor eller liten kommun. Så det vi har sagt är att man ska börja kartlägga sin egen verksamhet, hur hanterar man inköp och liksom hantering, och att man ska göra med en åtgärd för att förlänga livet, skapa mer cirkulär flöden då. Och det kan vara att minska antal modeller och färger, använda loggor som, eller inte loggor kanske, som är flexibla, erbjuda reparationstjänster och verka för ett återbruk eller återtagssystem på något sätt. Och inte heller här finns det ju en lösning eller något rätt svar. Så vi började med att ta fram en mall så man kan börja kartlägga hur ens organisation ser ut. För vad man kan göra beror ofta på vilka möjligheter man har i organisationen, vilken verksamhet man är i, vilka plagg man pratar om. Så egentligen första delen är liksom, vad har vi för mål och styrmedel som styr med det här, mot det här? Saknar vi något? Behöver vi mer riktlinjer? Vilka ramavtal, vilka upphandlingar har vi idag? Kanske redan finns krav om att vi har reservdelar och vi har reparationstjänster, men det är ingen som vet om det, så ingen använder dem. Så liksom tydliggöra det lite. Och sen i verksamheterna, hur funkar det? Hur hanterar vi våra plagg? Hur går det till när vi beställer? Och hur funkar det när någon slutar? Så börja där och sen utifrån det då hitta liksom vilka åtgärder skulle vi kunna göra? Vad kan vi göra för någon effekt? Och sen var ju liksom Mats inne på det här redan väldigt mycket, men vad ska man ställa för krav liksom? Det går kanske inte att ställa ett liksom generella krav på en upphandling för arbetskläder till exempel. Utan man måste, de ser kanske ganska olika ut. Vi vet att enkla plagg utan massa detaljer på och som är rena material är lättare att återvinna. Har man sådana plagg kanske man ska diskutera med leverantören. Liksom hur kan vi göra de här mer återvinningsbara? Även om vi inte har allt på plats nu så får vi ändå tänka att framåt ska vi ha det, och då har vi förberett liksom redan nu. Har man mer så här funktionsplagg som de här arbetsbyxorna, då kanske man inte ska tänka så mycket på att de ska kunna återvinnas, utan det kanske är viktigare att man har plaggdelar som går att byta ut. Och här är ett exempel på Circle som har en cirkulär affärsmodell. Då kanske det är det man vill gynna i sina kravspecade upphandlingar. Och vågar man inte göra det på en hel upphandling så kanske man testar någon produkt i alla fall för att liksom börja gynna de här produkterna som tas fram då. Men mycket kan man också göra i sin egen verksamhet. Så här ser det ut sortimentet hos en kommun ut. Massa olika modeller och färger som ska göras i massa olika storlekar. Det blir jättemycket spill i produktionen och mycket som läggs på hyllan. Så bara genom att liksom minska antal modeller och färger så har man gjort en ganska så här, en bra insats. En annan kommun valde att ta bort loggorna, och så gick man samman med 4 andra kommuner och köpte samma produkter. Vilket gjorde då att om ett äldreboende lades ner i en kommun kunde det användas i nästa utan att hålla på och krångla med loggor och grejer. Så man har försökt liksom förlänga användningsfasen. Att reparera plagg istället för att köpa nytt, det är ju liksom ganska självklart en bra miljösynpunkt. Och HSB och en skrädderitjänst som heter Reparmera har kollat på att man kan göra miljöbesparing på 80% istället för att köpa nytt. Och det är nog alla med på, men hur får vi liksom de anställda eller personer att reparera plaggen då? Man kanske hellre vill ha ett nytt plagg när det har gått sönder en dragkedja, det är ju roligt liksom. Så man kanske inte kan lita på individens fria vilja, utan då är det, får man kanske jobba med olika incitament. Vissa kommuner har liksom sett till att man har någon som samordnar och bestämmer att ja, men, lämna in plaggen och så ser vi till att det repareras för att vi ska få det att hända. Tänkte också säga lite om möbler. De här grejerna är ofta generella och kanske inte så här produktspecifika. Men alltså, löftet vi använder cirkulära möbler handlar om att 20% av möblerna i organisationen ska vara cirkulära. Alltså att vi återbrukar dem, vi reparerar dem och använder på nytt.
vi köper in begagnat. Och det finns ju möbler. 500 000 ton möbler slängs varje år. Och i alla liksom kommuner jag har pratat med så står det fullt i förråd och lager. Ingen vet vad som finns och man köper ständigt in liksom nya produkter. Så det många har börjat jobba med, det är liksom att första steget synliggöra vad som finns. Och då har man tagit hjälp av ny teknik, digitala plattformar och appar där man lätt kan så här scanna möblerna eller rekvisita kanske för er del. Får upp dem i ett liksom möbelbibliotek och då kan man se liksom vad som finns och man kan dela mellan verksamheter utan att man behöver köpa in nytt. De här är också anpassade för att man ska kunna, att man får in rätt information här så att om man skulle vilja rekonditionera eller reparera den så får det företaget rätt information och då kan ge rätt pris, för det är ofta problemet idag att de här tjänsterna är inte så upparbetade så man kostar rätt mycket att reparera för att man inte vet hur liksom, förutsättningarna för möblen helt enkelt. Tänkte dra ett exempel om Jo kommun som har jobbat på det här på ett väldigt bra sätt. De har använt sig av en sån här app och plattform där de skapat ett fysiskt och digitalt möbelbibliotek. Och på ett halvår så har de cirkulerat nästan 200 möbler då, som bara har bytt liksom ägare utan någon slags liksom rekonditionering eller uppdatering av möblerna. Men det man också har gjort är att jobba ganska mycket med det lokala näringslivet och stötta det. Så 30% av möbler har gjort någon typ av uppdatering eller man har lagat och reparerat dem. Och det har också varit väldigt så uppskattat. De har fått väldigt mycket uppmärksamhet för att man just har liksom försökt gynna då de lokala som jobbar med de här cirkulära tjänsterna. Plus att man tar hjälp av daglig verksamhet för att samla in möbler och strukturera och hålla koll på lagret. Och sparat en hel del pengar på det här, som ni ser. 3000 på möbler har de räknat med att de har tjänat. Ett annat kort exempel bara från Södra Älvsborgs sjukhus där man har inrett en eller en miljö med 75% återbrukade möbler. Och som ni ser här så är det ju liksom fyra olika stolar. Men bara genom att liksom måla dem i samma färg så ser det ändå enhetligt och liksom fräscht ut. För många har ju liksom, det krävs en beteendeförändring här. Och man har kanske en förutfattad mening om hur en återbrukad miljö ser ut. Men för att det ska bli bra så kanske man också behöver efterfråga rätt kompetenser och tjänster. Man kanske behöver en inredningsarkitekt som kan det här cirkulära. Liksom hur man gör det på ett bra sätt och att man efterfrågar det i sina upphandlingar till exempel. Kort bara lite så här sammanfattande vad lite lärdomar och erfarenheter man har sett då. Som jag sa, en liksom, sätta en övergripande strategi med mål och riktlinjer från hela, liksom hela kedjan, anskaffning, användning och avveckling. Ettårsbudgetar och vissa andra avskrivningsregler är idag inte speciellt gynnsamma för ett cirkulärt flöde och inte så långsiktigt tänk. Så det behöver man hitta liksom system för hur man kan få mer, ett mer långsiktigt tänk helt enkelt. Sen pratar vi lite om det här också med liksom nya roller. Man behöver kanske titta på någon som sköter det här för att förlänga användarfasen och man minskar antal beställare och fundera på vad man behöver i sin organisation för att få till det här. Minska sortimentet nämnde vi också. Och synliggöra det man har för att underlätta delning och återbruk inom sin verksamhet eller mot andra. Och att kommunicera, för det är mycket handlar om beteendeförändringar. Vi behöver liksom få en norm om att göra rätt och då behöver vi se vad andra gör och vad vi tjänar på det, både miljömässigt, ekonomiskt och inom liksom bättrad struktur. Men ingen kan göra det här själv, så vi behöver samverka både med andra organisationer och med leverantörerna och diskutera hur vi kan
komma vidare framåt. Yes. Jag kommer prata här om en cirkulär lösning som vi har försökt jobba med ett systemfel. Och det handlar om arbetskläder från omsorgen i Göteborg som vi håller på att göra om till arbetskläder för en hållbarhetsdel på Way Out West. Men lite upprinnelsen till att detta projekt uppstod. Det var som så här att Elise, före detta Berensen, de förlorade ett avtal när Göteborgs stad då skulle bli upphandla ett nytt avtal för cirkulära kläder, cirkulär tvätt för sina kläder. Och då var det ett annat företag som var, vilket gjorde att ungefär 100 000 plagg fullt fungerade från den ena dagen till den andra togs ur bruk. Och då hörde Elise av sig till Göteborgs stad som ställde frågan så här är det. Finns det något vi kan göra? Ska vi titta vad vi har gjort, hur vi kan jobba framåt? För det här känns inte bra. Och Göteborgs stad hörde av sig till oss och vi blev jätteintresserade och involverade sig och här tyckte det här var jätteintressant. Så vi har jobbat i lite olika delar i det här. Dels har det handlat om att förebygga att det här inte händer igen. Och dels har det handlat om att liksom, hur gör vi avtal, hur konstruerar vi det? Och så vidare. Och även vad ska vi ställa för krav i upphandling? Och det andra har handlat om vad gör vi faktiskt med de här kläderna som finns? Elise, som är gamla Berensen ska jag säga, hade mycket idéer och har upparbetade projekt som de arbetar i. Men vi har också lobbat in dem i lite andra återvinningsprojekt. Vi har också provat på och pratat återvinning. Vi har lobbat för en återbruksupphandling. Jag kan väl säga att vi har inte varit nersprungna. Nej, men vi har ändå börjat plantera tanken hos en del kommuner. Men också så skickar vi ut den här delen i våra egna nätverk internt. Och då hade vi en annan kollega som jobbade med Way Out West och den här Greentopia-festivalen. Som är ett evenemang som kommer gå av stapeln under Way Out West. Och det är, Greentopia är ett unikt samarbete med livemusiksbranschen, idrottsrörelsen och Sveriges städer. Så det är ett begränsat tidsprojekt. Så det är en klimatsatsning och här under Way Out West så kommer det vara en konferens. Och under den här festivalen så kommer ett visst antal arbetare ha en specialdesignad kollektion där råmaterialet bygger på de här arbetskläderna. Det här är en bild när vi var ute på Elis lager. Det finns ungefär 40 sådana här lådor fulla med kläder som vi tittar nog i kanske 5-6. Det var vad vi mäktade med. Vi fyllde en hel bil. Det här är vår Anna som är doktorand på Textilhögskolan och Stina som är designern. Och Stina då som är designer, hon blir inkopplad i det här för hon är väldigt lite specialiserad på att jobba med redesign och så vidare. Men hon är också en väldigt, väldigt duktig och erkänd designer. Hon har gjort mycket åt flera kända beskrivningar och hon... och bland annat så har den här håriga klänningen där med röd frans syns i Beyoncés video Black is King. Så den har blivit väldigt omtalad. Hon var även nominerad till årets nykomling nu på Elle-gala. Stina har också en bakgrund i kommersiellt mode så hon förstår liksom att det ska inte vara...
att det måste ha funktion, plaggen också. Så att det var ett bra val och så vidare. Lite så här, vi ville tänka lite längre i det här projektet, och vi kopplar därför också in Vividai, som är en tryckteknik där man jobbar med att trycka på textil som man sen kan ta bort. Den här fungerar inte riktigt idag, de är fortfarande en startup, liksom. Det blir vissa spår efter. Men vi ville ha med dem för att vi ser att de har en potential att faktiskt revolutionera eventbranschen, där du har en t-shirt i 3 dagar och så vidare. Och för dem, man liksom trycker helt som vanligt, men sen har de en metod där man tar bort utan att skada materialet. Och det gör det möjligt att färga av och färga på olika tryck då. Vi har också en lokal produktion som ska producera det här, som heter XV Production, som ligger i Borås. De kommer producera utifrån Stinas instruktioner, och de är också specialinriktade på redesign. Och jag tänkte ge er en liten sneak peek här på Stinas kollektion här, och vi kan väl börja lite med att titta på liksom råmaterialet. Här är den klassiska byxan, en av dem som är väldigt central i. Vi har en skjorta. Vi har en svart, helt vanlig t-shirt. Normalt så brukar det sitta en logga här. Jag tror att det gör det på den. Ja. Väldigt basic. Jättebra kvalitet. Verkligen kläder som har mycket kvar att ge. Men Stina har liksom laborerat och vi har, och tittat på vad man kan göra. Och det här är lite vad hon har plockat fram. Och jag kommer inte hålla mig kvar så här jättelänge vid den här bilden, för jag har lite fler bilder där vi går ner och jag ska faktiskt förklara. Men t-shirtarna kommer liksom applicera en tejp på, som gör att den går runt hela vägen och så vidare. Vi kommer också så här då, för att liksom trycket fungerar inte så bra i dagsläget att vi kan trycka och sen ta bort. Det var vårt ursprungliga idé. Men då har vi löst det som så, eller Stina har hittat på lösningen som så, att hon sätter en film. En plastfilm som man kan applicera ett klistermärke som man sen kan ta bort, vilket gör att den kan återanvändas. Den blir transparent för den här gula färgen och svart för t-shirtarna, de svarta t-shirtarna. Det kommer också göras ett antal förkläden. De här fickorna som är på de här blusarna, klassiska vårdblusarna, de är perfekta med mobilfickor och annat att bara snöra in, och då kommer också liksom färgas lite så att det får lite edge och lite trend, och att man kanske ser att det har ett genomgående tema. För att få lite höjd, eller vad man ska säga, i den här kollektionen har hon också gjort en trenchcoat som är, den här är nästan helt, eller den är helt baserad på de här byxorna. Och det är för att ha en showpiece, vi kommer göra en eller två av det, för att också visa att det, ofta när man jobbar så här kan man inte jobba med helt enhetliga kollektioner, utan det får vara, så får det bygga på varandra. Även här är den här filmen som man då kan fästa ett klistermärke på. Det som vi kommer trycka, det är den här skjortan, det var den Josefin höll upp. Och där har hon tagit fram ett tryck ur Way Out West logga som lite Valentino-inspirerat. Så är det en maskros, och det är liksom, tyckte hon var ganska kul att använda den här maskroven som motiv, som ett liksom exempel på någonting som inte är fint, som man med lågt värde, och göra det till något exklusivt i detta projekt.
Ja, men lite om vi tittar liksom hela på den här cykeln. Vi har högst upp där Göteborgs stad som är de som hade liksom den, som ville göra den gröna avvecklingen. Vi har Elise som står för kläderna. Vi har Stina Rand som hennes märke heter som står för designen. Och vi har XOV som står för produktionen, vi har Vivi Dye som trycker och vi har själva användaren då som är Greentopia och Way Out West. Men det är ju, för oss var det ganska viktigt då att så här, hur blir det inte här bara att de här plaggen används 3 dagar till och sen är de färdiga, finito och slut. Så det har varit ganska viktigt att ha med det här i processen liksom att kan någon annan ta vid efter det här? Kan något annat event använda dem? Och därför har vi lite så här nu diskuterat och det här är ett arbetsnamn att vi vill fortsätta det här och titta på och lära oss mer om hur det här skulle kunna funka. Och det är ju den här, då har vi kallat det Way Out West on Tour och det kommer vi inte riktigt kalla kollektionen sen, men det var ett arbetsnamn som sagt. Och då är det att den här kollektionen ska erbjudas till olika event under 1 år för att sen auktioneras ut. Det är en klädkollektion för 50 medarbetare och då är det både byxa och tröja. Och det som vi då liksom erbjuder här då, det är ju liksom en färdigt kommunikationsmaterial. Vi gör en film, vi gör bilder och den här kommer, som också kan, den här filmen kan vi bygga på då med loop 1 och 2 och 3 hoppas ju vi kunna göra. Och vi har också möjlighet till olika då komma och prata i projektet och föreläsa om själva projektet och hur vi har gått tillväga och så vidare. Det har varit, vi startade här, vi blev ringda i februari, jag började i februari och någon gång i mitten mars, eller nej, början på mars så fick vi det här samtalet om de här 100 000 kläderna och vi började nog aktivt för 1,5 månader sedan så det ganska, har varit väldigt, väldigt snabba puckar i det här projektet. Men lite så här lesson learned so far ska jag säga. Just med ekonomin, ja men det är nya kostnader här. Det ska vi inte sticka under stol med. Det är kostnader som man kanske inte haft innan för man har blivit sponsrad med den här t-shirten eller man har blivit sponsrad. Och det har varit svårt att få ekonomisk bärighet. Vi hade full bärighet men sen var det en av aktörerna som var tvungen att halvera sin del i det. Vi kommer köra vidare ändå för vi tycker det är så pass intressant. Men det är liksom något som vi ska ha med oss i framtiden och när vi pratar om det. Men det är också som vi har sett lite att det är viktigt att titta på kostnadscaset i det här också. Hur många loopar behöver man göra för att det ska bli lönsamt? Det är något också som vi just nu håller på och tittar och är intresserade av. Loggorna som Josefin pratade om är också något som vi liksom, det är ett problem. Det sitter i Göteborgs stad, vill absolut inte att vi skulle ha kvar deras loggor. För de ansåg att man på så sätt någon skulle kunna lura att vara från staden om man hade det plagget. Och så de tar vi bort, det blir ett ganska fult märke. Så det är ett problem, det hade varit bättre om de var ologgade från början. Ursprungsdesignen har vi haft också lite så här problem med som man tänker att det finns en, bland annat en blus som har en prinsessskärning som vi känner att den kan vi inte göra någonting med för det är så oerhört lite tyg och sömmar överallt så att den har blivit ganska ointressant. Men det är också något som kan vara intressant att i alla fall bolla med de som utvecklar plaggen. Skulle man kunna ha gjort ett insnitt och då få en ren rakare blus. Men det som, och det har ju varit våran del lite här, det är de här liksom att olika aktörer, hur hittar man varandra för ett sånt här projekt? För det, idag finns det inga upparbetade flöden och vi har hållit ihop det här från Science Park Borås för vi är en neutral part och vi kan göra det och för att få ett sånt här projekt och gå runt liksom och få det att flyta.
Men det är ju faktiskt så att, för det är ju mycket så att den enes avfall är den andras råvara, och det är lite så vi måste se det här. Och jag har själv jobbat som hållbarhetschef ett par år innan jag började på Science Park, och då var jag min sista tid var jag på Kasthall som gör mattor, och de har en liten lädertagg på sin för att sätta sitt emblem. Och de var med i ett projekt där de kom i kontakt med bilindustrin, och då visade det sig att den här taggen som de köpte ganska dyrt kunde de få gratis av en av biltillverkarna här i Västsverige. För det var ett spillmaterial som de ändå inte behövde. Så där kunde man ju faktiskt både få en mycket, mycket billigare råvara och minst lika fin, så att, och man, den var dessutom en spill från någon annan. Men det är svårt att hitta de här flödena, och det finns ju en del så här, projekt som pågår, och bland annat ett som heter Textile Chain, och det drivs av Loop Factory, där de liksom bygger upp en plattform där man pratar med varandra, och målet är att man ska hitta varandra. Och det var det jag tänkte berätta om det här projektet. Tack så mycket.